Hej, jag befinner mig hos min supergoda vän Anna. Var ligger butiken? Södergatan. Södergatan 2, Halmstad. Anna Mendel Antikoff Design. Jag tycker verkligen att ni ska titta på alla hennes fina grejer. Och nu är det dags för en liten tävling. Om ni tycker att den här tavlan verkar intressant och vill vinna den, så skriver ni nedanför vad ni skulle kunna tänka er att ge mig i utbyte för den. Precis vad som helst. Så inga pengar utan en vara eller en tjänst. Det kan vara precis vad som helst och ni får skriva hur många gånger som helst. Så väljer jag någonting och så får ni måla ner. Toodaloo!